Välkomna! Ännu ett avsnitt. I det här ska vi prata om en ganska intressant fondinvestering. Food for generation av Amundi. Med mig har jag Christopher Crystal från just Amundi. Som ska berätta lite mer om varför den här fonden jobbar med hållbarhet. Och den är ganska nischad på just, som namnet antyder, Food. Alltså mat och jordbruksprodukter. Stämmer det? Precis. Välkommen hit, Christopher. Tack, Alex. Så den här produkten alltså, investerar ju egentligen bara inom sektorn näringsliv och jordbruksprodukter och gör det här med ett ganska hållbart och medvetet sätt. Varför är just hållbarheten så viktig? Vi tänker att uh, med ett hållbart sätt vi kommer att ha ett bra skillnad mellan vart fund och andra fond som redan finns på marknaden. För det finns, uh, det finns inte hur många som helst, men det finns många som är fokuserade på jordbruk eller uh, matning av världens uh, befolkning. Men vi, uh, vi tänker om vi skulle gå framåt och uh, har ett riktigt bra fond som också uh, förminskar risk och uh, förminskar volatility, uh, Sustainability är någonting som är väldigt bra att inkoppla till fonden. Mm. Det kommer vara en A, liksom A och O, en hygienfaktor framöver. Vi, vi måste använda den här planeten och dess tillgångar på ett hållbart sätt. Ja. Och här är ett sätt att faktiskt exponera sig mot det. Precis, vi, ja, vi har bara ett planet. Uh, så, den är den som vi har. så det är bäst att ha den uh, hållbart uh, investeringsfokus. Så till exempel vi, uh, vi behöver vi vatten, mm. uh, vi behöver mer mat, det finns mer folk, uh, det växer... Uh, väldigt, väldigt snabbt, ja. uh, särskilt just nu. Och sen, uh, det, finns, uh, det finns tre piller som vi bygger på, uh, mm. uh, som vi redan pratat om nu. Men en till är urbanisering av mm. världens folk. Och sen, så, hur ska vi mata dem? och Hur ska vi leverera och uh, vilken typ av mat ska de äta? Mm. Och, och sen, det också också från i början Vatten. Vatten är en uh, riktig... Uh, I mean, ingen ingen skulle dis uh, disputera att vatten är viktigast... Näringslivet? Uh, Nej, ja, men vi måste ha det för att överleva. Mer viktigt än mat. Ja. Uh, Okej, okay, så att urbaniseringen, att vi blir fler människor. Det här är problem som världen står inför ja. och vi måste hitta lösningar. Precis. Företag som faktiskt löser de här problemen. Ja. Men, men vad är det för typ av företag som ingår i fonden då? So, uh, vi, vi har för index uh, MSCI Global. I world. Ja. Uh, och vi, vi börjar med uh, 3 700 uh, aktier mm. och vi förminskar för ner till 50-80 till aktier i fonden. Ja. Men det finns, uh, de måste ha uh, exponering till uh, jordbruk eller till uh, uh, matleverantörer, mm. uh, vatten eller också till uh, restauranger eller kanske Så Så vi har, vi har de sex Uh, krav, eller ja. uh, sectors, ja. som, är, uh, som de måste uh, fylla ja. krav på. Man skulle kunna säga att det är liksom hela vägen från jordbrukarna till de som processerar maten till de som levererar maten. Precis. Ax till limpa, ja. i princip. Ja, jag kunde inte säga bättre. Ja. Så att, okay, det är den typen av universum. Men vad sen analyserar ni dem och hur säkerställer ni att de är hållbara? Så vi har, uh, vi har 19 stycken i ESG-lagen mm. och uh, vi, uh, vi har egen ESG-analys. Vi har förvaltning för bara ESG. Mm. Uh, vi har 196 miljarder euro i uh, assets under management mm. eller tillgång. Och sen som är 7 procent av vårt uh, totala assets. I hela Mundi? I hela Mundi. Ja. Och, uh, so, Eh, du kan säga att ESG är en eh, stor del av grundstenen till vårt eh, DNA. Ja, och i just den här fonden så kollar ni på fem olika delar i den här ESG-analysen. Precis, det... vi börjar där med de fem. Ja, och då är det vattenhantering, skogshantering, eh, näringslivet, det är liksom nutritional value, vilka typer av värden i produkterna, leveransen mm. uppenbarligen, ja. Och sen så... Biodiversity. Biodiversity. Som är kanske... Ingen är viktigare än den annan. Nej. Men, uh, vi... Du måste ha vatten. Så, uh, så vi har uh, den stora hantering. På grund av... Uh, för om vi tar en uh, tillväxt av uh, världens befolkning mm. som i 2050 kan vara 10 miljarder just nu. Ja. Uh, det är vad vi beräknar för. Men det kan vara lite mer. Uh, ja. Så vi behöver 50% mer vatten. Uh, fresh water, ja. Eller färskt vatten. Uh, som, eller saltvatten. Ja, men exakt. För planeten består ju av otroligt mycket vatten, men det är saltvatten som vi inte kan dricka. Så. Och den här ökade tillväxten i befolkning måste dricka. Och ja. i uh, mest av länder uh, den är 25% som mm. inte har vatten eller har brist för vatten. Mm. Så vi måste tänka lite mer för vatten, hur vi hanterar den. Och sen, uh, biodiversity, ja, det, det är enkelt att förstå. För uh, mer vi bygger upp och uh, mer vi måste plantera och mest av tiden. folk vill skära ner uh, skogen. Mm. Så, uh, så vi måste tänka om hur vi kan uh, uh, Eller. Uh, ja, bevara, den bevara den här skogen. Bevara... Den skogen diversifieringen av vår natur. Precis. Ja. Så. Men de här fem olika delarna i er egen ESK-analys, hur strikta är ni där? Vi är stenhårda. Ja. Uh, så vi, av de fem, uh, om, om det finns en som inte uppfyller eller ja. en som är sämst i, uh, för uh, i klassen, den kräver i klassen. Ja. de är sparkade ut, de kan inte vara med till portfolio. Nej. Och sen också, vi, har, uh, vi tar in, uh, två annan analytiker ja. så, uh, som är uh, utanför Amundi. Mm. Uh, en som heter Sustainalytics och en annan heter Reprisk. Just det. Och uh, varje företag som kommer in till portföljen måste vara tecknad av Amundi, Sustainalytics och Reprisk. Ja, okay. Om inte, det kan inte vara med. Det är väldigt hårda krav. Och vad är, Sustainalytics? Vad är det för ett verktyg? Sustainalytics är uh, välkänd för ESG och så Du kan säga väldigt många, eller nästan varje, i, uh, i uh, asset management och mer använder Sustainalytics för ESG-kontrollering. Oh. Och Reprisk är lite speciell. Uh, de, de analyserar hur många eller hur mycket risk det finns för ett företag som du kanske vill investera i. Så till exempel om du vill investera i oljebranschen, mm. Vilken företag ska du välja för? Den som har mest olyckor eller... Uh, mm. Den som uh, har minst olyckor? Uh, minst, ja, minst. <laughs> precis. Uh, Så so du vill ta minst risk mm. och uh, bästa variering. För som vi, som vi förstår ja. är att uh, när du förminskar risken, du får bättre ja avkastning. Uh, uh, ja. Så de kollar väldigt mycket på governance, i hur det styrs. Och... Precis, den G av ESG. Ja. Ja, Okej, okay, så det är ju väldigt hårda krav. Ni har egen analys, sen har ni två ut utomstående. Och uh, är det något bolag som inte levererar på någon av dem då är, det, då är det out. Och det är så ni har egentligen screenat ner från de här 3700 Precis. till 50-80 stycken bolag. Och en viktig del av vår egen screening är att vi går från A till uh, G ja. okay? i ratings. Och de två som är F och G, mm. vi sparkar dem ut. De kan inte vara med. Nej. I, vi är inte exkluderar inte på grund av det, vi tar en finansiell uh, värdering. Mm. Och sen, uh, så vi gör lite mer kvant-screening där. Men uh, med den vi kommer att få den bästa portföljen. Tack så mycket för att du kunde komma hit, Chris. Tack eh, hit. Otroligt intressant att höra. med. Själv så det ligger i tiden med hållbara investeringar. Och intressant med en sån här typ av nischprodukt som verkligen fokuserar på hela näringslivskedjan. Från farm till processering till leverans av mat och vatten. Tack så mycket och jag säger tack till er som har kollat. Hoppas ni har fått en ny eller, eller fått en liten inblick i just den här fonden, Food for Generation. Är du nyfiken och vill lära dig mer så har vi länkar i förklaringen nedan. Tyvärr. Tack så mycket! Tack Alex, ha så bra! Vi ses igen i nästa klipp framöver.